just Janina och Carina med varandra. Och här har vi Claes-Göran Faxells lilla bil. Och här har vi Göran Åkerlund. Observera den eleganta fattningen av vatten. Ja, bakom har jag lagt på lite musik här från vårdkvartetten som vi spelade in 1975 på Sveriges Radio. Och vi skulle alltså ge oss iväg på vår första kollektiva semester. Det var mycket raster. Det skulle ammas och drickas kaffe och rastas hundar. Och alla barnen som vi hade på den tiden, de kunde inte åka så länge i bilen, så de måste ju få ut och leka lite emellanåt. Och om det är någon som tittar på den här filmen som inte känner till oss längre fram i tiden, så är det här Bosse Walter som spelar en tidbasun på bandet. Och här är Solveig Elofsson och Gia. Ja, lilla Carina, det ser man att hon hade bollsinne redan när hon var så där liten. Så var hunden Ludde med också. Det var ju tur för Gia som vi då tyckte var en stor flicka. Så hon hade någon lekkompis. Men den viktigaste personen, det var i alla fall lilla Lotta som bara var 3 veckor gammal. Ja, Hyn, det var en sjö som ligger ovanför Svärdsjö, långt upp i skogen mot det man kallar för Finnmarken där. Mycket ensligt belägen. Och vägen slutade. Men det var ju vidunderligt vackert. Och det här huset, det hyrdes ut till stockholmare och sommargäster, men hade i gamla tider använts som utflyktsmål för Missionskyrkan och så vidare. Ja, vi åkte ju till Hyn för att så att säga leva i kollektiv, ett första försök. I det här huset så bodde familjerna Walters och Åkerlund och Ingvar Lundfelt och Faxell. De bodde inte på andra sidan sjön men på andra sidan viken, så de fick ro till oss. I sjön fanns det sik. Så fanns det en stor veranda på 75 kvadratmeter. Där hade vi mycket aktiviteter. Där kunde man öva och äta och diskutera. Så hade vi tagit med oss alla fioler som låg hemma i garderoberna, för vi skulle tränga in i folkmusiken och lära oss det här, tyckte vi. Vi hade med oss andra instrument också. Bland annat balalajker. Södra bergens balalajker startade ju. Och flickorna hade väl tänkt sig att de skulle vara med där. Ja, här spelar jag ett bondbröllop av Söderman, och det är den absolut första melodin som jag försöker spela på fiol. Anita övade flitigt på balalajkan, men så småningom så växte magen så att den fick inte plats i knät. Men det är en historia som ligger långt efter Hyn. Vackra fruar hade vi på den tiden. Och söta barn.
Man rökte då, det har jag nästan glömt bort. Ja, så skulle man ju ta hand om varandras barn och leva i kollektiv. Papporna skulle ju ta hand om barn. Claes-Göran och Marianne och Ingvar, de bodde som sagt på andra sidan viken, och här kommer frun med Claes-Görans stövlar som hon ska rå över. Och sen får hon gå hem igen. Men den finaste guldklimpen i hyn, det var nog den här i alla fall. Ja, vad kunde vi göra då mer än att spela? Ja, det var att ta promenader och göra utflykter. Och så sitta på verandan och dricka kaffe. Och lösa de verkligt stora världsgåtorna. Och framtidstron, den var enorm. Vi skulle förändra samhället, det var helt klart. Här har vi lilla Janina. Det var mycket barnvagnsrullar på den där tiden. Det har man nästan glömt bort. De här bilderna kommer nog Gia aldrig att förlåta mig. Och den här bilden kommer inte Anita att förlåta mig. Nu tror jag vi håller på att ladda upp för att ge oss iväg till fäboden som låg på andra sidan sjön. Då fick vi ta med oss allt vårt pick och pack och ro över faktiskt. Ingvar Lundfeldt som går i mitten där, han spelar basstuba. Medan männen naturligtvis drog ut på obanad mark för att visa sitt stora mod. En krantingsredor i salen in, öronsböjdan med fjällan sin, och alla rynkor blir glada i hår, sen i stunsigare kvant man sällan såg. Och den stunsigaste kvant som man någonsin i livet något Där ser vi fäboden. Mycket pastoralt. När jag ser de här bilderna, då påminns jag om varför jag bestämde mig för att gifta mig med Anita.
till henne med kärlekens röst. I stiligare kinona jag kunnat få, och stiligt och kläset börjar gå. Vi gjorde några utflykter till och här är vi på väg till Carl Larsson-gården i Sörnborn. Och det låg inte alls särskilt långt ifrån Svärdsjö. Jag är särskilt imponerad av de snygga byxor som jag hade på den tiden. Eller hur? Bosse, han körde fortfarande med Elvis-stuket. Trots att långhårets tid redan hade kommit. Sen gjorde familjen Åkerlund en privat liten utflykt till Toftbyn, där den gård ligger där jag tillbringade mina barndomssomrar på sent 40-tal och tidigt 50-tal. Där träffade jag på farbror Johan, och det är en mycket avlägsen släkting. Det är min farfars kusin, och honom var jag djupt imponerad av när jag var liten, för han kunde nämligen köra häst. Johans son Åke, det är alltså min pappas kusin. Och nu börjar det verkligen på att bli långt mellan släktleden. Ja, den sista utflykten vi gjorde från byn, det var att vi åkte ner till Svärdsjö. Till Gamlegården där man hade folkdans och bygdekultur. Och här kanske man kan ana embryot till det som sen blev Slagsta-Gille, vad vet jag. Ja, nu börjar den här nostalgirullen att ta slut. Och den här semestern vid Hyn med Wolfkvartetten, det var på något sätt en vändpunkt. Och jag glömmer den aldrig.